Välkomna till den här minikursen i ideell marknadsföring. Kursen genomförs som en del av Erasmus Plus-projekt som heter Non-Profit All Inclusive och medfinansieras av Europeiska unionen. Jag heter Irina och jag är projektledare i det här projektet och jag är också grundare i föreningen Ideell marknadsföring i Sverige som är en av de organisationer som implementerar det här projektet. Så vi börjar nu med tema 1, introduktion, och ger grundläggande förståelse av ideell marknadsföring. Så för att börja med, låt oss prata om vad är marknadsföring egentligen. Och marknadsföring är egentligen en organiserad process. Så man behöver organisera det som en del av organisationen i rörelse. Men syftet med den här processen är att förändra beteende hos målgruppen eller målgrupper, och det gör man genom att skapa ett utbyte som är till fördel både för målgruppen och till organisationen. Och så det här utbytet behöver också lösa målgruppens behov och problem med organisationens eller rörelsens tillgångar och resurser. Vi kan tänka att marknadsföring härstammar ju från ordet marknad, och marknad är en plats för utbyte av någonting. Och utbyte är centralt inom marknadsföring. Och för att hjälpa med den här förändringen som vi nämnde behöver organisationen eller rörelsen lyssna på målgruppen och deras behov och anpassa sin verksamhet efter behov. Så det som är viktigt är att målgruppens behov är i fokus, och vi som en organisation, vi som en rörelse vill att vår målgrupp blir nöjd. Sedan vilka behov som kan finnas. Och vi kan tänka att det betyder inte att målgruppen kan ha kännedom om sina behov, men kanske inte än. Och om målgruppen kan formulera sitt behov och vet vad det handlar om, då är det uppenbara behov. Och när målgruppen inte vet än, då är det latenta behov som kan dyka upp och bli aktuella senare. Och utifrån det även de behov som vi som en organisation eller rörelse riktar våra insatser åt så har också koppling till efterfrågan beroende på om målgruppen har kännedom om sina behov eller inte än. Så vi kan säga och att vår organisation eller rörelse kan ge någon form av lösning. Så vi kan säga att om behoven är latenta än, och då pratar vi om outvecklad efterfrågan. Och i det här fallet behöver vi som en organisation eller rörelse skapa medvetenhet om det vi erbjuder och vissa fördelar. Det kan vara så att vi erbjuder någon form av beteendeförändring eller mönsterförändring. Det kan bli så att målgruppen inte vet att det är ens möjligt att bete sig på det här sättet. Däremot, där målgruppen har kännedom om vilka behov som finns, då börjar vi prata om etablerad efterfrågan. Och i det här fallet ska vi erbjuda konkreta lösningar på de problem som finns för att uppfylla de behov som finns hos målgruppen. Om det däremot, säg att det är ett behov som målgruppen redan hittat några lösningar men kanske de inte är bästa, då behöver vi effektivisera det som vi erbjuder och berätta om på vilka sätt vi effektiviserar de lösningar och
berätta om det till målgruppen. Och vi kan tänka också att när vi erbjuder någon form av lösning, då kommer målgruppen i bred mening, så publiken delas i flera olika grupper beroende på hur snabbt de accepterar den här lösningen. Och det är från innovatörer som börjar använda den lösningen på en gång till tidiga adoptörer, tidig majoritet, sen majoritet och sedan efter släntrare. Så vi ska inte förvänta oss som en organisation eller rörelse att den lösning som vi erbjuder kommer alla acceptera på en gång. Och vi ska inte heller tänka att lösningen är dålig om det är bara några få som började använda den, som började förändras. Eftersom det är helt naturligt att det börjar alltid med bara några få innovatörer. Så vad är då inte marknadsföring? Och det som är viktigt att komma ihåg att marknadsföring har inte som syfte att öka kunskap. Det gör utbildning. Och marknadsföringen har inte heller syfte att förändra attityder och värderingar. Det gör utbildning delvis, men också propaganda, lobbying och så vidare. Marknadsföringen fokuserar på, och rollen av marknadsföring är just förändra själva beteende. Däremot, ibland för att förändra beteende behöver man faktiskt genomföra någon form av utbildning för att öka kunskap om någonting. På vilket sätt till exempel, på vilka nya sätt man kan bete sig i relation till ett problem, säg om vi pratar om en form av beroende. Så man behöver ibland använda utbildning eller genomföra informationskampanjer och även påverkansarbete, men det inte är syfte, det är medel. Syfte är att just ändra beteende. Och vilka faktorer som påverkar beteende då? Det som är intressant just när det handlar om ideell marknadsföring. Det finns vissa faktorer som spelar större roll än för vanlig klassisk marknadsföring. Och vi kan säga att även ideella organisationer, deras syfte ofta, och även rörelser, deras syfte också att oftast är likadant som marknadsföringens, det är att skapa förändring i samhället. Så de här faktorerna påverkar beteende som är kopplat direkt till det som organisationen och rörelse vill åstadkomma. Så första, det är vi tänker en representant från målgrupp, eller så, målgruppen i ganska abstrakt mening. Behöver veta vilka fördelar som finns om man förändras på ett visst sätt som organisationen uppmuntrar till, eller rörelsen. Och det är benefits som kallas det på engelska. Sedan målgruppen alltid jämför de här fördelar eller förmåner som man får i de kostnader som man betalar för den här förändringen. Och då målgruppen börjar tänka även på kostnader. Men de här två, just förmåner eller fördelar och kostnader, det är något som är vanligt förekommande även hos klassiska företag och de produkter som de säljer. Men det finns också två ytterligare faktorer som är oerhört viktiga för ideella organisationer och rörelser och de förändringar som de vill åstadkomma. Det är nämligen omgivning, målgruppens omgivning och målgruppens självsäkerhet och självförtroende.
säg att vi som en ideell organisation vill att, så vår målgrupp är tonåringar som missbrukar droger. Vi vill att den här målgruppen slutar missbruka, slutar använda droger. Men det finns också stor påverkan från målgruppens omgivning. Säg om man umgås i kretsar där det är normalt, då kommer det bli svårt att bara trycka på de fördelar som man får, till exempel bättre hälsa. Utan man behöver ofta rikta insatser även till omgivningen eller nämna om att omgivningen påverkar också. Men det är också självsäkerhet och självförtroende. Det vill säga, och det består av 3 delar. Det vill säga att personen behöver ha motivation och tänka att det är värt att göra den här förändringen, till exempel sluta använda droger. Sedan organisationen eller rörelsen behöver erbjuda någon form av instruktioner eller alltså lösningen eller någon form av infrastruktur, till exempel det finns jourtelefon eller någon form av mötesplats där man kan prata om det. Så det behövs möjlighet för den förändringen, och den målgruppen behöver veta om vilken möjlighet som finns. Och målgruppen behöver tro på att det är ens möjligt att förändras. Och att målgruppen kan förändras. Att målgruppen tror på att ja, jag kan det. Så tro på sig själv. Så att tro på sig själv, att veta hur man gör, så vilka steg man tar för att förändras och ha motivation att göra det. Så vilka som är då speciella utmaningar som finns i just ideella organisationer. Och det är främst att väldigt mycket av arbete görs av volontärer, det vill säga ideellt engagerade. Antingen utan ersättning alls eller med låg ersättning. Oftast som är kopplat till specifika aktiviteter eller projekt, eller det är bara ersättning för mat och resor, men inte lön i vanlig mening. Så det kan vara utmanande att organisera människor som behöver samtidigt tänka på sina huvudsysslor och behöver försörja sig och sedan hitta tid för det och energi för det som organisationen vill. Till exempel om vi pratar om hur vi lockar volontärer. Sedan ideella organisationer hade svårare med finansiering. Och det är på grund av, så de främsta källor är medlemsavgifter, bidrag och gåvor. Och det är de finansieringskällor som kan vara ganska osäkra eller oregelbundna. Antalet medlemmar kan öka och minska, bidrag kommer och går. Man vet inte när man även söker till nästa projekt eller nästa bidrag. Man vet inte om man kommer att få. Så det är just kring finansiering, och samma sak med gåvor och donationer. Sedan det finns etiska dilemma. Så ideella organisationer och rörelser handlar väldigt mycket om en idé. Och idé är något som kan vara kontroversiellt i sig. Så säg, var ligger gränsen där det är okej att marknadsföra en organisation eller rörelse och där det är inte etiskt? Till exempel får alla partier, är det okej att marknadsföra vilket som helst parti eller vilken som helst religiös organisation eller rörelse? Så det finns ofta etiska dilemman, och sedan man pratar ofta, så om vi
vi vill åstadkomma en förändring, till exempel vi som en rörelse, men samtidigt marknadsföring, man kan säga är någon form av manipulation, även om det är till målgruppens bästa, men det är ändå så när det handlar just om ideella organisationer då man behöver bli av med sina åsikter och värderingar och inte bara betala för en vara och en tjänst, som det kan uppstå etiska dilemman även där. Är det okej att göra det? Att säg pusha personen till en förändring. Och sedan det finns en utmaning, det är stor konkurrens från näringslivet som ofta också har mer resurser. Så säg om, och det finns alltid risker med det, säg om det finns en specifik rörelse, klimatrörelse och sånt som först är kanske inte så många som engagerar sig i, men sedan när forskningen börjar ha allt mer bevis och så vidare, då börjar det bli högt på agenda och vissa organisationer som är ideella, som vill driva specifika frågor, kanske inte har så stora resurser som näringslivet som vill hoppa på, som ser att det finns vissa möjligheter för dem, för vinstdrivande företag, främst när det handlar om vinst. Och till exempel att positionera, prata om corporate social responsibility och positionera sig som grönt företag och igen att det är lönsamt. Men man kanske kommer att driva frågor på ett helt annat sätt än ideella organisationer gör och då riskerar förvränga attityden. Och så en specifik utmaning som jag nämnde nyss, det är just de kostnader som uppstår igen. När det gäller företag som säljer, som säljer varor eller bjuder tjänster, det är ganska enkelt. Man betalar, man får en tjänst utförd. Man betalar, man får en vara, ett föremål eller någonting. Däremot, ideella organisationer vill åstadkomma förändringar som ofta kräver andra kostnader. Exempelvis om vi vill engagera som en organisation och rörelse, vi vill engagera volontärer, då vi vill att människor uppoffrar sin tid och energi för att hjälpa den här rörelsen. Vi säger våld i nära relationer, vi säger bredare. De som utövar våld, de behöver förändra sitt beteende och det betyder, så vi kommer prata om världsbild och vi som en organisation eller rörelse som kämpar så att våld i nära relationer minskar. Vi kämpar att de utövare av våld förändrar sin världsbild och blir lite mer respektfulla till sina nära och kära och så ge upp sin gamla världsbild och även gamla vanor och idéer och värderingar till exempel. Där man kan inse om jag är i en relation då jag får göra vad jag vill. Nu det är en aspekt som jag brukar nämna ganska ofta i våra organisationens vanliga webbinarier och sånt. Och det är nämligen att ideella organisationer har 3 kategorier av målgrupper som de behöver tänka på samtidigt och uppmärksamma i sin marknadsföring samtidigt. Igen, ideella organisationer och rörelser. Och det är följande kategorier av målgrupper. Det är förmånstagare, det är volontärer och finansiärer. Förmånstagare, beneficiaries på engelska, det är just de individer eller organisationer som organisationen eller rörelsen i fråga vill, så vems liv
eller villkor organisationen vill förbättra. Så det är där som organisationens ändamål eller rörelsens mission som riktas. Men utöver den här målgruppen, och det är en väldigt viktig målgrupp som man behöver ha fokus på hela tiden, men utöver den målgruppen, på grund av begränsad finansiering och att man saknar kapital till exempel, särskilt i början, och att det är väldigt mycket arbete som genomförs av frivilliga, så man behöver samtidigt tänka på 2 ytterligare kategorier av målgrupper. Det är volontärer. Låt oss säga det är de händerna som med vems, eller det är de med vems händer genomförs förändringen. De som driver den här rörelsen eller organisationen, de som är aktiva i den. Organisationen eller rörelsen behöver samtidigt bli attraktiv för potentiella och befintliga volontärer. Och samtidigt även finansiärer. Och finansiärer, det kan vara igen både individer och organisationer. Finansiärer, man kan säga givare också på ett annat sätt. Och det kan vara bidragsgivare som är organisationer, och det kan vara privata givare. Och igen, privata givare kan vara individer eller organisationer. Så man behöver samtidigt bli attraktiv för även den här kategori av målgrupper. Sedan så var i all det här ligger medlemmar. Och egentligen det beror på specifikt, så vi pratar nu brett om alla ideella organisationer, men organisationer eller rörelser skiljer sig oerhört mycket egentligen i storlek, i bransch och på vilka sätt som man organiserar sig och så vidare. Ibland medlemmar är en del av, så medlemmar ingår i varje av dessa kategorier. Medlemmar kan vara delvis ett av segment av målgruppen finansiärer genom att betala medlemsavgifter. Men det kanske inte är enda finansiärer. I vissa organisationer kan det vara att de finansieras enbart med medlemsavgifter. Samtidigt, det är just så volontärer, det är till exempel för Sverige är ett relativt nytt fenomen eller ny ord. Tidigare brukade man säga aktiva medlemmar helt enkelt. Och aktiva medlemmar betyder att det är medlemmar av en organisation som är volontärer. Så delvis kan medlemmar hamna i den här kategorin. Och sedan ibland är det just för medlemmarnas skull som organisationen existerar. Om till exempel om det är om det är ett gym som är där man betalar för medlemskap för att kunna gå och gymma där och så träna där. Då är det medlemmar också förmånstagare. Ibland kan olika kategorier också sammanfalla. Som är Hyresgästföreningen, där det är samma människor, så hyresgästerna som finansierar verksamheten genom medlemsavgifter. Det är också de som är aktiva volontärer. Så de som är aktiva medlemmar som är volontärer och kan påverka verksamhetens riktning. Och främsta förmånstagare också. Och nu kommer jag på den fråga som är, eller till den punkten som är marknadsföringens kärna. Och det är något som är aktuellt i vinstdrivande världen men också i ideell värld. Med viss specifik som jag nämner lite senare. Så det är nämligen marknadsmixen. Och det finns 2 versioner av marknadsmix som jag
kommer nämna. Det här är den klassiska versionen av marknadsmixen. Och igen, det finns flera versioner av det. Det finns 4P, det finns 7P och 8P. Så det här är det bredaste, är 8P. De första 4P är produkt, pris, plats och påverkan. Och vad är produkt? Produkt är innehåll i det som en ideell organisation eller rörelse erbjuder. Vad som är pris då? Pris om det är en tjänst eller en vara, då det är pris. Men det handlar om pris på den. Men det är också medlemsavgifter. Hur vi som en organisation eller rörelse, hur stor vill vi att vår medlemsavgift är och varför? Det är marknadsföringstänkande också bakom det. Och sedan även att någonting erbjuds kostnadsfritt handlar också om pris. Sedan plats, det kan vara både mötesplats fysiskt, det kan vara en lokal, föreningslokal, det kan vara en konferens, men även online. Till exempel just den här kursen är mötesplats där mellan vår förening eller mig som representant av vår organisation och det här projektet och vår publik. Och sedan påverkan. Och många förknippar marknadsföring med kommunikation också. Och just utifrån marknadsföringsperspektiv, det är påverkan som är kommunikation är en del av marknadsföringen som kallas påverkan, som i sin tur fördelas till, som man kallar det också, marknadskommunikation, som i sin tur delas till betald reklam, till så PR, public relations, till interaktiv marknadsföring, och det är där som sociala medier finns. Direkt marknadsföring, det är e-post, det är mejlutskick, och sedan säljfrämjande åtgärder och personlig försäljning. Så vi tänker, när man, så många ofta förknippar marknadsföring och försäljning. Försäljning egentligen är bara en liten del av påverkans eller marknadskommunikation eller påverkan i mixen, som i sin tur är en del av marknadsmixen. Och utöver det finns också processer. Så det är utvidgat variant där det finns även processer som är olika system och infrastruktur och så vidare. Sedan fysiska bevis, och det är de certifikat till exempel som erbjuds som en del av den här kursen exempelvis, eller olika slags symboler, profilreklam, exempelvis trycksaker och så vidare, som är en del av varumärkesarbete. Och människor, så som också, vi kan tänka volontärer, men även personer som är representanter av föreningen. Det kanske är styrelsen, det kanske är personalanställda, det kanske är tillfälliga volontärer eller mer eller mindre permanenta volontärer som representerar föreningen eller rörelsen när de kommer i kontakt med andra, med publiken. Och publicitet, det är för specifika branscher där PR och påverkansarbete spelar en stor roll, exempelvis i idrotten. Så vad betyder då det här marknadsmixen? Så vi kan tänka att marketing is management. Vi kan tänka att så marknadsföringsarbete egentligen handlar om att samtidigt utifrån målgruppers behov och organisationens resurser och det som organisationen erbjuder, samtidigt ska planera och strategiskt och ta hänsyn till alla dessa aspekter.
Allt det här är en del av marknadsföring, inte bara inte bara reklam, inte bara försäljning. Allt det här. Så marknadsföringen är ganska brett yrke, eller brett område. Och för att lyckas med den här beteendeförändring, man behöver samtidigt tänka på allt det här. Man kan säga verkligen att så marketing is management, men lägg till målgruppsperspektiv i allt, och då blir det marknadsföring. En till version, ett alternativ till marknadsmixen just för ideella organisationer. Det fick inte så stor spridning, men den används ibland. Och där några aspekter av det organisationen eller rörelsen gör eller erbjuder jämförs med viljan att donera, eller willingness to donate på engelska. Och de aspekter, igen, det är något som man behöver tänka på i sin strategiska planering samtidigt för att lyckas med organisationsändamål, rörelsens ändamål och åstadkomma de förändringar som man försöker, så att målgruppen blir nöjd. Igen, tappa inte fokus från målgruppen. Så det är syfte med rörelsen. Det är närvaro, och närvaro betyder att man behöver synas, man behöver målgrupper behöver ha möjligheter att få vetskap, att få kännedom om de lösningar som den rörelsen, föreningen erbjuder. Och sedan det också närhet, och närhet betyder att organisationer och rörelser ska finnas där målgrupper finns. Och det kan vara digitala eller fysiska kontaktpunkter. Och partnerskap. Och partnerskap handlar om i stort sett att ideella organisationers stora styrka kontra vinstdrivande företag, att man verkligen vinner på samarbeta. Flera små rörelser kan vinna på att gå tillsammans och jobba tillsammans mot deras gemensamma viktiga fråga. Så det här är den alternativa marknadsmixen som ibland används i ideella organisationer och rörelser. Så det här var föreläsning eller introduktionstema. Och jag hoppas att vi ses i nästa video. Stort tack!